har ni Jevgenij Platov, olympisk mästare en gång i tiden. Rättare, närmare bestämt både 94 och 98 med Grichuk. Nu tränar han och koreograferar det här paret. Musik, en grupp från Rumänien, Österrike och Tyskland, Enigma. De är på åttonde plats. Skådespelare. Enigma heter alltså gruppen och titlarna på den här
stycken, för de var indelade tre olika. Det var The Landing, Turnaround och Gravity of Love. Ja, det går ju inte att ta fel på vad deras berättelse går ut på. Det är en röd tråd från början till slut. Allt ifrån rörelser, ansiktsuttryck. Och till och med att titta även på när det var 6 minuters uppvärmning. Det var det redan då, var det de här rymdmänniskorna. Jag tycker det är jättehäftigt. Och det är kul att de vågar göra de här nya sakerna. Det var de här som körde i kilt på originaldansen. Nu hade de klätt om totalt sett. Titta på mimikerna, alltså, jag tycker det är härligt. Rätt igenom programmet håller de liksom den här masken. Jag ska passa på att säga till dig som sitter och tittar där hemma att vi ska inom minuten skifta kanal från SVT 24 till SVT 1. Och där sänder vi sen fram till 22.45. Upplösningen av isdansfinalen. Väldigt skickliga på skridskorna är de. Härliga vågar och enda rörelse handlar om rymden. Då så byter vi kanal från SVT 24 till SVT 1.